Ja, härligt! Carlos Banda, dag två är till ända. Hur är läget i laget? Det är bra, vi hade en träning med alla spelare i träning och det var ett tag sedan i och med att vi haft Erik utanför och så vidare, så att även Erik var med i tvåmålsspel och sådär, så det är kul att vi har alla i träning. Den här typen veckan, vi spelar på riktigt gräs första gången i år och så. Är det någon speciell inriktning på träningar och sådär? Nej, vi fortsätter med det vi jobbar med hemma också. Och jobbar med vårt spel och så vidare. Nu är lite annat motstånd och matcherna kommer vi inte dela som vi gjort tidigare med 45-45. Då, utan vi spelar lite längre, det blir ungefär 70 minuter per spelare. Plus minus då, några minuter och sådär. Så det blir lite längre matcher och mer, lite mer på riktigt eller man ska säga. Men jag förmodar att det blir rätt många byten ändå när det väl blir. Ja, det blir det ju. Som jag sa här, några kommer kanske spela hel match och de flesta kommer ligga runt 70. Både matchen mot finnarna och mot Mjällby. Ja, Nej, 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 nej
Kom över! Hej! Kristoffer! Kom med dig! Vissa! Vi håller boll! Håll i boll! Sida! Kom! Hej! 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 Hej!